Om du ska spela in podcast med deltagare på distans så rekommenderar jag dig att inte använda just Zoom, för Zoom är optimerat för video. Istället ska vi titta på en tjänst som heter cleanfeed.net som är optimerat för enbart ljud. Det har liksom högre bandbredd och lägre komprimering, vilket gör att kvaliteten blir så bra som det är möjligt. För att det ska bli bra så rekommenderar jag dig och dina deltagare att använda en USB-mikrofon och hörlurar så att det inte blir någon sorts rundgång på ljudet. För denna demonstration så behöver jag inte ha hörlurar, men annars så borde jag ju såklart haft hörlurar också. Har man inte hörlurar och USB-mikrofon i kombination så går det också bra med ett headset. Alltså med hörlurar som täcker öronen och sen en mikrofon som sitter fast. På cleanfeed.net så skapar du dig ett gratiskonto. Gratiskontot har vissa begränsningar, men det funkar väldigt bra till att börja med. Och när du går in och startar upp det så behöver du också tillåta den att använda din mikrofon. Så jag klickar på tillåt. Därefter så bjuder du in din deltagare eller dina deltagare genom att klicka på plus connect. Och enklast är att skriva in deltagars namn och mailadress och klicka på invite, så får de ett mail med en länk att klicka i. Och detta görs inte i förväg, utan detta görs under tiden, alltså i samma session som du ska spela in. Så det är inte förrän då som de som sitter och väntar på att få komma in får en mail med en länk då. Det är också möjligt att istället klicka på advanced och välja I'll share the link myself. Och då behöver man skriva någonting här på namn, till exempel deltagare, spelar inte så stor roll. Och så klickar jag på invite och då får jag en länk som jag kan kopiera genom att klicka här. Och den länken kan jag då skicka ut till flera deltagare. Så antingen maila ut det eller skicka ut en länk själv. Vilket som. Och sen är det bara för mig att vänta på att deltagare ska koppla upp sig. Så ja, nu tror jag att vi har någon på väg in. Här ser vi. Och då ser jag att den deltagare också har ljud. Om det inte rör på sig här när den deltagaren pratar, så behöver du kommunicera det att de går in och väljer en annan mikrofon. Det kan de göra på kugghjulet här. Du kan inte välja en annan mikrofon till dem, utan det måste varje deltagare själv. Men ofta så plockar den rätt direkt på första försöket. Nu när jag vet att alla deltagare är igång och har ljud på, så är det dags att spela in. Och då klickar jag här uppe på record. Och då är det bra att ha ett namn på inspelningen. Och här rekommenderar jag att typ av inspelning är stereo split. Det innebär att det blir en inspelning där min egen röst hörs i den ena kanalen och deltagares röster eller röst hörs i den andra kanalen. Och detta är bra, för att sen kan du justera de olika volymnivåerna på de här olika kanalerna för att de ska ligga så nära varandra som möjligt. Om man har ett abonnemang här på CleanFeed så har man också tillgång till multitrack, och det innebär att varje deltagare har en egen inspelning, får ett eget spår. Och då finns ju ännu större möjligheter att justera varje deltagares inspelning för sig. Jag klickar på record och då blir den här röd, och då ser man att inspelningen är igång. En sak som är bra att veta är att jag kan när som helst klicka på pil ner här för att ladda ner en inspelning. Och det kan jag göra även när inspelningen är igång, och då blir det en inspelning som går fram tills dess att jag klickat på den här knappen.
Och det kan man ju använda som ett litet test. Om deltagarna kan vänta en stund så kan jag då ladda ner ett test när ni gör först. Där man kan vara säker på att allting låter som det ska. Och då är det alltså bara att låta inspelningen fortgå. Så, och när jag då har stoppat inspelningen så kan jag klicka på ladda ner. Och då kan jag spara som och välja var någonstans jag vill lägga den. Jag kan lägga den på skrivbordet till exempel. Se bara till så att du har nog med plats där du vill spara filen. Så, och när den är nedladdad, då kan jag säga adjö till mina deltagare. För då ska vi ta och öppna filen i Audacity och se hur det ser ut. Jag har startat Audacity och jag har min nedladdade fil här som jag drar in och släpper. Och då får jag ett spår, ett stereospår, där jag har min ena röst som jag sa i det ena örat och de andras röster i det andra örat. Jag behöver dela det här till två stycken separata spår. Och det gör man genom att klicka här på nerpilen och sen dela stereo till mono. Vad som händer då är att jag får två separata spår där jag kan jobba med varje spår för sig. Alla röster i denna filen kommer att höras lika högt i både vänster och höger öra. Här kan jag då jobba vidare med att justera volymen för det ena eller det andra spåret. Jag kan lägga till musik och jag kan jobba med det tills det känns som att vi har ett avsnitt av en ny podd. Så lycka till med din inspelning!